Hunden. I mina plågade öron ljuder ständigt ett mardrömslikt prasslande och flaxande och ett svagt avlägset skällande som från en väldig hund. Och det är inte en dröm. Jag fruktar att det inte ens är vansinne. För allt för mycket har redan hänt för att jag skulle kunna hysa dessa barmhärtiga tvivel. Sankt John är ett massakrerat lik. Och jag ensam vet varför. Och min kunskap är sån att jag skulle kunna skjuta mig för att inte massakreras på samma sätt. Jag måtte himlen förlåta mig den dårskap och sjukliga drift som förde oss bägge till ett så fasansfullt öde. Utleda på de alldagliga händelserna i en prosaisk värld där till och med kärlekens och äventyrlighetens glädje snart blir fadd, hade Sankt John och jag entusiastiskt gått med i varje estetisk och intellektuell rörelse som utlovade befrielse från vår mördande leda. Och ja, slutligen återstod oss bara den där direkta stimulansen av onaturliga personliga upplevelser och äventyr. Det var det här förfärande, känslomässiga behovet som med tiden drev oss till vedervärdiga handlingar som jag till och med nu omnämner med skam, med blygsel. Den yttersta mänskliga skamligheten. Den ohyggliga gravskändningen. Nej, jag kan inte avslöja detaljer i våra förfärliga expeditioner eller ens delvis räkna upp de värsta av de troféer som fyllde det namnlösa museet vi skapade i det stora stenhuset där vi bodde tillsammans med ensamma. Bodde vi där? Ja, just det. Utan tjänstefolk. Vårt museum, vad var det? En blasfemisk, onämnbar plats där vi hade samlat ett universum av skräck, förruttnelse för att reta vår blaserade smak. Det var ett hemligt rum långt, långt under markytan där väldiga, bevingade demoner huggna i basalt och onyx spydde ut grönt och rött ljus ur sina öppna käftar och dolda tryckluftsledningar skänkte dödsdansens liv och rörelse åt de rader av röda döda varelser som hand i hand löpte fram invävda i väldiga svarta draperier. Genom de här rörledningarna kom, när vi så önskade, de dofter, ja, som passade vår sinnesstämning, ibland doften av bleka begravningsliljor, ibland den narkotiska rökelsen från kungliga gravar i drömda orientaliska länder, och ibland, tänker jag, darrar när jag tänker på det, den ohyggliga, vedervärdiga stanken från en öppnad grav. Längs väggarna i den här motbjudande kammaren stod kister med uråldriga mumier, uppstoppade kroppar, gravstäderna stulna från världens äldsta kyrkogårdar. Nischer här och där innehöll skallar av alla former, samt huvuden bevarade i olika stadier av förruttnelse.
Där kunde man finna berömda adelsmäns ruttnande, kala skallar och nyligen begravda barns färska, gyllenskimrande huvud. Där fanns statyer, målningar som alla föreställde ohyggliga föremål. Vissa av dem hade gjorts av Sankt John och mig. En låst volym inbunden i människohud innehöll vissa okända, onämnbara teckningar som Goya sades ha gjort, men aldrig vågade erkänna som sina. Där fanns vedervärdiga musikinstrument med vilka Sankt John och jag ibland frambringade utsökta dissonanser av demonisk bestialitet. Och i ett antal ebenholtsskrin vilade det mest varierande, ohyggliga stöldgods från våra gravskändningar. Ja, det var det värsta som någonsin hade hopsamlats av mänskligt vanvett och sjuklighet. Och det är det här jag framförallt inte får tala om. Och jag tackar Gud, nu gör jag det, för att jag hade modet och förintade långt innan jag drevs till att döda mig själv. Ja. De plundringsutflykter under vilka vi insamlade våra onämnbara skatter var alltid artistiskt minnesvärda händelser. Vi var inga vulgära gravskändare, utan arbetade bara då sinnesstämningen, landskapet, omgivningarna, vädret, årstiden, månljuset passade oss. Ja, de här nöjena var en högt uppdriven konst, och vi var synnerligen noggranna med alla detaljer. En olämplig tidpunkt, ja, en skärande blixt eller ett klumpigt spadtag i den fuktiga jorden skulle nästan helt frånrövat oss den vällust som åtföljande blottandet av något olycksbådande, grinande föremål. Och vårt sökande efter nya upplevelser, pikanta platser, var febrilt, var omättligt. Sankt John var alltid ledaren, det var han som slutligen förde oss till den hånande, förbannade plats som bräckte oss till vårt fasansfulla, oundvikliga öde. Vad var det? Vilket ondskefullt öde lurade oss till den där ohyggliga holländska kyrkogården? Jag tror att det var de mörka berättelserna, ryktena om en som varit begravd i 5 sekler, som själv en gång vart gravplundrare och stulit ett kraftfullt föremål från ett mäktigt gravvalv. Jag minns de sista ögonblicken. Alltså den bleka höstmånen över gravarna som kastade långa förfärande skuggor. De groteska träden som dystert böjde sig neråt för att möta det vanskötta gräset. Och de förvittrade gravstenarna. De kolossala fladdermössen som avtecknade sig mot månen. Den uråldriga murgrönsklädda kyrkan som sträckte upp ett väldigt spökligt finger mot den oändliga himlen. De lysande insekterna som dansade lik dödseldar under idegranarna. Lukten av mögel, växtlighet och så var det mer svårförklarliga ting som blandades med nattvinden från fjärran träsk och hav. Och så var ju det värsta av allt det där svaga, dova skällandet från någon gigantisk hund som vi varken kunde se eller placera hela tiden. Och vi rös varje gång vi hörde det här avlägsna skallet.
Och vi kommer ihåg böndernas berättelser. För den vi nu sökte hade för århundraden sedan hittats på den här platsen. Söndersliten, massakrerad av något obeskrivligt odjurs klor och tänder. Och jag minns när vi grävde. Vi stod och grävde i likplundrarens grav med våra spadar. Plötsligt så stötte vi på något. Det var hårdare än jorden. Och vi såg framför oss en ruttnande avlång kista täckt med mineralavlagringar från den sedan länge orörda marken. Den var otroligt tjock och kraftig, men den var så gammal så att vi slutligen lyckades bryta upp den. Och hungrigt stod vi där och tittade ner på dess innehåll. Mycket, förvånansvärt mycket, återstod av föremålet trots de 5 århundraden som hade förgått. Trots att skelettet på flera ställen var krossat av de käftar som hade dödat det, så höll det förvånansvärt väl samman. Och vi såg och njöt anblicken av den rena, vita skallen, de där långa tänderna och de tomma ögonhålorna som en gång hade glött med samma likfeber som våra ögon. Och i kistan, där, låg en amulett av egendomlig exotisk form som uppenbarligen hade hängt runt den dödes hals. Det var en särigen hopkrupen bevingad hund. Eller en sphinx med hundhuvud. Och den var utsökt skulpterad på gammalt orientaliskt sätt ur ett stycke grönt jade. Djurets ansiktsuttryck var ohyggligt motbjudande, fyllt av både död, bestialitet och ondska. Och runt basen fanns en inskription med bokstäver som varken Sankt John eller jag kunde identifiera. Och på undersidan var ingraverad liksom ett tillverkningsmärke. Och det var en grotesk dödskalle. Genast när vi såg den här amuletten visste vi, vi måste ha den, vi måste äga den. Att bara det här var vårt naturliga rov ur den här sekelgamla graven. Även om dess form hade varit obekant skulle vi ha eftertraktat den. Men när vi granskade närmare såg vi att den inte var helt obekant. Den var verkligen främmande för all den konst och litteratur som den kloka och välbalanserade läsaren kände till. Eller kanske jag ska säga lyssnaren kände till. Men vi igenkände den som det föremål som den galne araben Abdul al-Hazred omnämner i den förbjudna Necronomicon. Och vi kände allt för väl de hotfulla tecken som beskrivs av den gamle arabiska demonologen. Tecken, sa han, uppkomna ur någon dunkel manifestation av deras själar, vilka hemsökte och gnagde de döda. Så vi tog det här gröna jadeföremålet, kastade en sista blick på det blekta hål i ansiktet som tillhörde dess ägare och återställde graven i dess tidigare skikt. Och när vi skyndade oss bort från den motbjudande platsen med den stulna amuletten i Sankt Johns ficka, tyckte vi oss se hur fladdermössen störtade sig ner mot den jord vi nyss hade bökat upp, som om de sökte någon hednisk, satanisk näring. Men höstmånen lyste svag och blek, så vi var inte riktigt säkra. Och när vi följande dag från Holland till vårt hem tyckte oss höra det svaga avlägsna skällandet av en gigantisk hund bakom oss. Men höstvinden suckade sorgsigt och milt, och vi var inte säkra. Och mindre än en vecka efter vår återkomst till England så började
om ni tror mig eller inte, egendomliga, mycket egendomliga saker att hända. Vi levde, kan jag väl säga, som enstöringar, utan vänner, ensamma, utan tjänstefolk i några få rum i en gammal herrgård på en kal ödehed. Och besökare, när det knackade väldigt sällan på våra dörrar. Nu stördes vi av, ja, vad ska jag säga, så föreföll att vara ett ständigt trevande nattetid. Inte bara vid dörrarna utan också runt fönstren på de olika våningarna. Och en gång tyckte vi oss se att en stor mörk kropp fördunklade biblioteksfönstret när det belystes av månen. Och en annan gång tyckte vi oss höra ett gnällande och flaxande ljud i närheten. Våra undersökningar gav inget resultat. Och vi började skylla händelserna på fantasin som fortfarande lät oss höra de svaga avlägsna skällarna vi hade hört på den holländska kyrkogården där av hunden, tror som vi trodde. Och jadeamuletten vilade nu i en nisch i vårt museum. Och ibland tände vi ett egendomligt doftande ljus framför den. Vi läste mycket i den här arabens nekronomikon om amulettens egenskaper, om vålnader, själarnas förhållande till det som vålnaden representerade. Och, ja, det är klart vi oroades. Hela tiden var vi oroliga för vad vi läste. Men sen kom fasan. Natten 24 september 19... Då hörde jag en knackning på min sängkammardörr. Jag trodde ju att det var Sankt John. Jag bad honom komma in. Men som enda svar hörde jag ett gällt skratt. Jag kan höra det. Jag tittade ut. Va? Det fanns ingen i korridoren. Och när jag väckte Sankt John sa han sig inte veta någonting om saken och han blev lika orolig som jag. Och det var den här natten som det där svaga fjärran skällandet ute på heden blev till en klar och fruktad verklighet för oss. Och när vi 4 dagar senare var nere i det hemliga museet hörde vi ett svagt försiktigt skrapande ljud från den dörr som ledde till lönntrappan från biblioteket. Och det här fördubblade vår oro. För förutom skräcken för okända hade vi alltid fruktat för att vår ohyggliga samling skulle bli upptäckt. Så vi sprang omkring, släckte alla ljus, smög oss upp till dörren, slog upp den. Och vi möttes av en absolut oförklarlig vindil. Vi hörde ett fnittrande, gällt och fullt hörbart chatter som tyckte sig avlägsnas från oss. Nej, vi försökte inte utröna om vi var galna, om vi drömde eller om vi var fullt tillräckliga. Vi förstod bara med nattsvart fasa att chattret utan minsta tvivel var på holländska. Och efter det levde vi i ständig skräck, stegrad skräck och fascination. Ja, för det mesta misstänkte vi att vi höll på att förlora förståndet som följd av det liv vi hade fört. Men ibland roade det oss att framställa oss som offer för ett smygande ohyggligt öde. Nu inträffar ju egendomliga händelser allt för ofta för att vi skulle kunna hålla räkning på dem. Vårt ensliga hus tycktes vara uppfyllt av närvaron av någon ondskefull varelse vars natur vi inte kunde gissa oss till. Och varje natt, varenda natt, var eviga natt
rullade, jag säger verkligen rullade, det här demoniska skallet över den vindpinade heden var starkare och starkare och starkare för varje natt. Och den 29 oktober fann vi i den mjuka jorden utanför biblioteksfönstret en rad fotavtryck. Ja, de kan inte beskrivas. De var lika förvirrande som de väldiga mängder av stora fladdermöss som nu kretsade över den gamla herrgården. De ohyggliga händelserna kulminerade den 18 november när Sankt John på hemväg från den lilla järnvägsstationen anfölls av en ohygglig köttätande varelse och slets i bitar. Hans skrik. Jag kan höra det nu. Det nådde fram till huset. Och jag kom fram till platsen bara i tid för att höra fladdret. Fladdret av vingar och se en diffus silhuett avtecknar sig mot fullmånen. Och min vän, ja, han var min vän, han var döende när jag talade till honom. Och han kunde inte svara, i varje fall inte sammanhängande. Han kunde bara viska. Jag hör honom. Amuletten, amuletten. Det fördömda. Sen sjönk han samman till en orörlig massa av sargat kött. Ja, nästa midnatt begravde jag honom i vår vanskötta trädgård och läste över hans grav en av de djävulsmässor som han hade älskat i sitt liv. När jag uttalade den sista sataniska meningen hörde jag långt borta på heden det svaga skallet från en gigantisk hund. Månen hade stigit upp, men jag vågade inte titta mot den. Och när jag på den dimhöljda heden såg en väldig diffus skugga kräla fram över marken, då slöt jag ögonen och kastade mig till jorden. När jag långt senare reste mig darrande upp, raglade jag in i huset och utförde förfärande ceremonier framför den gröna jadeamuletten. Men nu vågade jag faktiskt inte leva ensam i det här gamla huset på heden, och jag reste följande dag till London med amuletten i packningen. Sen jag hade bränt och grävt ner återstoden av den ogudaktiga samlingen i museet. Men det dröjde bara 3 nätter. Sen hörde jag återigen det där skallet. Och innan veckan var över följdes jag av egendomliga ögon. Ja, ögon. Så snart det blev natt. Och när jag en kväll tog med en nypa luft på Victoria Embankment såg jag en mörk kropp röra sig framför en av ljusreflexerna i vattnet. En vind, starkare än nattvinden, stormade förbi mig. Och då jag första gången förstod att jag skulle råka ut för samma öde som Sankt John. Följande dag packade jag noggrant in den gröna jadeamuletten och reste till Holland. Jag visste naturligtvis inte vilken nåd jag kunde hoppas på få av den sista sovande ägaren genom att återlämna amuletten. Men jag visste att jag måste vidta alla åtgärder som föreföll logiska. Jag visste ju inte vad hunden var och varför den jagade mig. Men jag hade första gången hört skallet där på den uråldriga kyrkogården, och alla där på följande händelser, inklusive Sankt Johans dödsviskning, tycktes sammanbinda förbannelsen med stölden av amuletten. Jag var djupt förtvivlad, jag försjönk i bottenlös förtvivlan när jag i ett värdshus i Rotterdam upptäckte tjuvar hade bestulit mig på min enda möjlighet till frälsning. Skallet, det kom högt, genomträngande den kvällen.
och på morgonen läste jag i tidningen att ett ohyggligt dåd hade förövats i stans slumkvarter. Hopen var skräckslagen, för en av de usla boningarna hade utsätts för ett brott som var långt mer bestialiskt än något annat som förövats där. I ett tjuvnäste hade en hel familj slitits i bitar av någon eller något som inte efterlämnade något spår. Och de som bodde i närheten hade hela tiden hört ett svagt, oupphörligt skällande som tycktes komma från en jättelik hund. Så, slutligen, stod jag nu återigen på den osunda kyrkogården där en blek vintermåne kastade förfärande skuggor och nakna träd dystert sänkte sig ner mot det vissnade frostvita gräset. Nattvinden tjöt vanvettigt från de frusna träsken, iskalla haven. Skallet var där, visst, men mycket svagt. Och det upphörde helt när jag närmade mig den gamla grav jag en gång hade skändat, skrämde bort en mängd fladdermöss som hade fladdrat runt över den. Jag vet inte varför jag gick dit. Om inte för att be eller babbla fram hysteriska böner och ursäkter till det lugna vita ting som vilade där. Men vilket skälet än var, så angrep jag den halvfrusna marken med en desperation som delvis var min och delvis härrörde från en dominerande kraft utanför mig. Arbetet var mycket lättare än jag hade tänkt mig. Även om jag vid ett tillfälle hejdades på ett egendomligt sätt av ett magert rovdjur som störtade sig ner från den kalla skyn och hackade i gravens jord tills jag dödade det med ett hugg av spaden. Och slutligen nådde jag den där ruttnande avlånga kistan. Jag lyfte av det fuktiga locket. Jag tror att det var min sista förnuftiga handling. För hopkrupen i den sekelgamla kistan, omgiven av ett hårt packat mardrömslikt följe av stora, seniga fladdermöss, låg det skelett som min vän och jag hade bestulit. Inte rent, inte fridfullt som när vi såg det, utan täckt av torkat blod och bitar av främmande kött och hår, och hon grinade mot mig med lysande ögonhålor och vassa nedblodade käkar som gapade. Och när det från denna gap mun kom ett djupt dånande skall liksom från en gigantisk hund, och jag såg att den i sin blodiga nersmutsade ben han höll den förlorade jadamuletten. Då kunde jag bara skrika, och jag skrek och sprang vansinnigt därifrån. Och mina skrik övergick snart i ett kacklande, hysteriskt skratt. Vanvett rider på stjärnvindarna, klor och tänder som vässats på århundradens lik. Drypande död, gränsle över en bakkanal av fladdermöss.
När nu det döda, benvita monstrets skall kom närmre och närmre, och det oavlåtliga prasslet och flaxandet av dessa förbannade vingar smyger sig allt närmre mig, då ska jag med min revolver söka den frid som är min enda tillflykt från den obenämnda och onämnbara.